igen och välkomna till Pirate Talk. Det är dags för grupp nummer 2 i världens bästa rockartist slash grupp. Ja, yeah. Är yes. Vi redo? Jajamensan. På med binden. På med binden. Jag tror jag ska jobba med vänster nu. Ja, gör det. Ja. Mm. Snyggt. Tack. Yes. Grupp nummer 2 och första namnet är Rage Against the Machine. Vad du inte vet är att jag även blundar under det här för att absolut inte fuska. Snyggt. Yes, nummer 2 i grupp nummer 2. Accept! Rage Against the Machine och Accept. Yes. Kvalitet rakt igenom här. Och Marilyn Manson! Ja, den gamla skräckrockan inne i grupp 2. Ska vi se. Är du med eller? Ja, visst, jag skriver för glatta livet här. Pennan glöder! Dåliga direktiv. Kör. Är det bara en där, eller? Jajamensan. Och All That Remains. Ja, det var ett av dina val att vara med i den här slutspelet. Mains, yes. Tar vi sista för grupp 5, 2. Grupp 2, ja. Och det är danska Volbeat. Ja, det var ju alla där, ja. Jajamensan, så grupp nummer 2 består av Rage Against the Machine, Accept, Marilyn Manson, All That Remains och Volbeat. Och Antonina har skrivit maskin på svenska och inte den engelska maskin. In och rösta hemsidan pirate rock.se eller Facebook-sidan.